Hej och välkomna till en ny episod Hussam & Sanji. Idag kommer en efterlängtad guide på buddy-systemet. What? Old news. Både ja och nej. Alltså det finns en dold del av buddy-systemet, mer eller mindre dold, som man egentligen inte riktigt förklarar. Så den ska vi gå igenom idag. Sen ska vi också gå och puckla på Giovanni, hade jag tänkt. Om vi kan, i Lund. Men vi börjar här hemifrån och så kör vi en liten guide. Dels vad buddy-systemet gör och vad det kan ge. Och dels då det här dolda systemet för att få ens Pokémon excited. Vi kör. Välkomna till Sami Sanji. Vi börjar med buddy-systemet i stort. Vi kör lite så här high level eftersom det ändå varit ute några dagar, så har nu de flesta tagit reda på det här. Och mycket av det här står inne i spelet också. Vi använder oss av Pokémon Go Hub och deras guider, så vill ni läsa mer så får ni gärna gå in där och titta. All right. De har gjort en sån här fin infografik här där vi kan se de olika stegen av buddy-systemet och vad de faktiskt gör, så vi vet vad vi strävar efter. Good buddy kommer redan efter ett hjärta, och det enda det gör egentligen är att man kan se sin buddy ute på kartan. Man kan också se dess humör, i och för sig löser man också upp det. Där är allt från trött till uttråkad till normal till glad till smile till fun till excited. Så det är det vi kommer gå igenom lite senare i den episoden. Efter 70 hjärtan så får man great buddy. Det lyckas jag få med min Amber i förra episoden. Och där får man en assist. Vad det gör är att om du kastar en boll på Pokémon och den liksom typ block, alltså attackerar, så kan du bara faktiskt plocka hem bollen och kasta igen så att du träffar. Och den kan hitta presenter till dig. Jag har hittat 2 presenter. Den första innehöll 5 stycken raspberries. Och igår så hittade den med 6 pineapple berries. Sen Ultra Buddy kommer efter 150 hjärtan. Då kommer Pokémon att berätta om interesting locations nearby. Jag vet faktiskt inte vad det innebär, så det får vi kolla upp. Och vad det gör lägger vi här. Jag har inte kommit så långt. Det är nog inte jättemånga som har kommit så långt. Visst, man kan pusha det här systemet hårdare än vad jag har gjort, i och för sig. Sen kan den också hitta souvenirer. En hel drös olika souvenirer här. Sen på Best Buddy efter 300 hjärtan så får man en Best Buddy Ribbon Show of Item. Och man får en CP boost dessutom. Och sen då Excited Mood kommer vi att snacka om i den episoden snart. Så, sen var det ju det här med excited då. Vi går in på Pokémon Go Hub igen, och i denna guiden, how to get your buddy excited without puffins. Puffins är ett riktigt roligt ord. Man kan ge sin Pokémon en puffin. Det kostar 100 guld och gör den då till excited. Men man kan få det utan att lägga de här pengarna också. Så det är det vi ska täcka den här guiden. Tyvärr så står det inte mycket i spelet om hur det här går till. Så att folk har liksom själva kommit fram till detta. Genom trial and error helt enkelt. För att bli excited så behöver man få 32 poäng. Det låter enkelt. Men hur får man då poäng? Och hur kan man hålla koll på dem? Olika actions ger olika poäng. Och det här är inte samma som hjärtan. Det här är liksom poäng som är vid sidan om. Genom att hitta ett nytt ställe får man en poäng. Och ett nytt ställe är ett nytt pokestopp eller vilket gym som helst. Även om man snurrat gymmet förr så är gym nytt ställe. Av någon anledning. Går man 2 kilometer så får man 3 poäng. Nice. Om man matar, läker, slåss, 1 poäng. Slåss kan då vara i gym, i PvP, mot tränaren. I raider, så länge din buddy är med. Den behöver inte slåss, men den behöver vara med i partiet. Ta en bild, jag också en. Öppnar man en souvenir eller en present får man 3 poäng. Så där är lite trevligt, för det kan vi faktiskt göra nu. Och sen har vi då visit a location found by your buddy. Det här löser man ju upp på Great Friend sen. Eller på tredje nivån, så vi har ju inte kommit dit än. Kruxet är att varje action har en cooldown på 30 minuter. Så man kan mata. Sen efter 30 minuter kommer man mata igen. Det är bara walk with your buddy som inte har den här cooldownen. Man kan fortsätta mata där. Alltså man kan fortsätta leka och ta bilder och sånt där emellan. Men det kommer inte ge poäng. Så det får vi försöka hålla lite koll på. När vi tar poäng.
Gör man de här aktiviteterna 3 gånger om dagen så får man 14 poäng från dem alla och blir då excited. Vad som händer sen när man blir excited är att man låser upp så att den får dubbla hjärtan, det vill säga att man kan tjäna dubbelt så mycket hjärtan på en dag. Mycket väg snabbare till best buddies. Och man får halv walking distance för att tjäna en candy med sin buddy. Så det är ju supertrevligt. Vi ska försöka hålla koll och räkna till vi kommer upp i 32. Vi får se hur det går. Så jag lägger upp en liten counter varje gång vi har fått en poäng. Vi börjar här hemma med det vi kan göra här hemma. Vi kör! All right, vi sätter igång Pokémon Go första gången idag faktiskt. För att jag inte velat liksom samla ihop poäng innan vi sätter igång denna guiden. Undrar om vår lilla buddy har kunnat hitta en present under natten. Jag vet inte om de måste vara ute för att göra den. Jag tror inte det. Det är den ju definitivt inte redan nu. Vi börjar med att checka snusul. Nej. All right, buddy wedding. Abor, your time to shine. Det var inte en bra vecka. 16,8 kilometer. Aj, aj, aj. 20 pokébollar. All right. Vi ser, här är helt blankt. Så nu ska vi tjäna upp vår första poäng. Vi går in här i play. För här kan vi tjäna 3 poäng. Så vi kan sätta ut den här vid den döda granen. Vi sätter den här borta. Så. Hi Embor. Så då leker vi med Embor. Det är 1 poäng. Vi tar en bild. Det är 2 poäng. Och sen, här ser vi på film, men då har vi ingen. Och sen matar vi, vi tar golden. Och då måste man ju mata fullt för att man ska få poäng. Oop, too close, too close. Ember ännu glad, det är bra. Så det var 3 poäng. Vi kan ju ta och slänga in en battle också. Så får vi en poäng där också. Det är lika bra att göra det redan nu. Eftersom det är reset om 30 minuter sen. Så egentligen vill man ju gör alla de här grejerna och sen liksom. Men det kommer att bli lite svårt eftersom vi inte har ett nytt pokestopp här. Men den har ingen present till oss, så det var 3 poäng. Och så tar vi och slänger in en battle här också. Vi kan samla in vår field research för dagen. Och sen tar vi och så går vi in i en battle. Mot Spark! Ja, jag sa fel i förra episoden. Jag är en tankspridd människa. Master League! Vi börjar med Embor. Sen kan vi ta in Melmetal. För Melmetal är riktigt, riktigt bra. Och sen vem ska vara som sista? Jag tänker att det är bra att ta in en fet drake. Kanske skulle vi ta Kyogre där, men den... Ja, vi slipper se hela striden. Då är vi upp i 4 poäng. Vi kan gå in och säga här att vi har 4 hjärtan också, så att här kan vi i alla fall hålla koll på det till att börja med. Det är sen när vi börjar göra om de här som att det blir svart. Så om en halvtimme kan vi göra de här 4 igen. Vi kan också börja ut och gå och vi kan ta ett nytt ställe. Kanske ta ett nytt ställe på väg till Lund. Vi får se. Men nu ska vi ut och jaga. Och sen ska vi ta Giovanni också. För att den försvinner ju typ övermorgon. Det försvinner inte. Det blir en ny Giovanni. Ny quest etc. Nu kör vi! Nu är vi i Stadsparken i Lund. Vi ska börja med att kolla Giovanni. Jag behöver Arlo innan vi kan puckla mot Giovanni. Och här borta ska det vara 2 bossar och så en utanför parken. Så vi hoppas att en är Arlo. Det har nu gått 30 minuter sedan vi tog våra första 4 poäng. Så vi ska gå och snurra ett... Ankh Squad is mad. Gå snurra ett gym och sen göra det andra igen. För att få 5 nya poäng och därmed vi uppe i 9. Stadsparken i Lund, det är lite så här brungrått vinter. Kommer ett eller några ägg? Dålig koll på det också. Och så är vi framme vid gymmet, äntligen. Då ska vi se. Wailmer, kul! Den vill vi ha en shiny till så vi kan ha en shiny Wailord också. All right, vi börjar. Vi snurrar för vår första, vår 5:e poäng här. Oh, vi kan puckla på det också. Det var det, vi pucklar på det helt enkelt. Vi sätter ner er. Då ska vi se, puckel.
Då blir det i och för sig eldtyp, but eldtyp, men jag tror Ember ska fixa det här fint. Jag har inte tagit gymstrid, tror jag, för poäng, så det blir nice. Och variation om inte annat. Not very effective. Men det borde vara samma på andra hållet, kan man ju tycka. Chandler är ju Ghost och Fire. Ja. Gud, då ska vi se. Vi pucklar inte ut, för det kan vara att vi behöver detta gymmet sen. Och det här är också Visit a New Place. Just det, jag snurrar ju det. Så, snowboard, vi har fått 2 poäng, så vi är uppe i 6 poäng. Och så kör vi så att vi ger en ny treat. Vi tar play. Vi kan se ikonen här också att den är lite glad. Det ska bli mycket mer glad. Så här. Hej, kompis. Då börjar vi med att leka. 7 poäng. 8 poäng. Vask. Och 9 poäng efter vi har matat en dag. Alltså, man kan ju säga som så här att det är grindigt. Men det är ju inte så att vi bara gör det här, utan vi spelar ju pågår samtidigt. Vintereventet pågår ju till exempel. Så att det är liksom... Man ska nog inte tänka på det för mycket, utan det kan komma naturligt. Framför allt om den börjar hitta saker och så, som man får de här extra 3. Och nu kör vi. Vad var det? 9 då? Vilken tur att det faktiskt var Arlo på den ena. För det var Sierra där borta. Men har Arlo. Jag har inte jättebra koll på vilka nya kontringar vi ska ha sen de roterar lite. Så vi kör samma som innan. Vi kör in Melmetal. Mewtwo. Med Psystrike. Och Blaziken, tror jag. Så prövar vi det. Wow, Bergen var ju ett riktigt monster. Men hade vi slängt in en kris där, så hade det nog gått mycket, mycket bättre. Men vi tog den i alla fall. Jag trodde vi var helt rökta där när Bergen höll på. Gött! You win. 1000 Stardust. 4 Max Potion. 199 av 1000. Och så är chans på Shiny Shadow Bergen. Den kommer här. Amen. Men det var ju främst för att komma vidare i Giovanni. Bagon, bagon, bagon. Jag gillar att de roterar. Det är roligt. Dels nya Shadow Shinies och dels för att man måste anpassa sin taktik lite. Metan ändras liksom. Är vi på den? Uselt. Oj, oj. Drift, drift. Då ska vi se. Då har vi den. Special research complete. Super Rocket Raider. Går den res. Mot superbossen igen. Det blir spännande. Mot Giovanni. Vi ska bara hitta honom också. Find the team. Go Rocket Boss. Battle team. Go Rocket Boss. Defeat the team Rocket Go Boss. Är du här? Nej. Vi kan kolla radarn också. Ja, just det. Är det inte den som kommer som animation och jag alltid är för snabb? Exakt. Då ska vi se. Ooh, bakom oss. Där det precis var Sierra. Vi letar Giovanni samtidigt som vi då fortsätter att grinda med vår Ember. Kom igen! Oh! Vilken tur! Vilken sjuk tur! 15 attack också!